god morgon på er. Alltså kolla, det är så strålande väder. Det har varit det nu de senaste dagarna. Sol! Och det gör en så glad. Men välkomna till en ny vlogg. Idag är det fredag. Det är den Nej, det är inte fredag. Det är torsdag. Hallå! Det är torsdag. Den 7. Och idag så händer det något superroligt. För min del. Det är att nu behöver jag liksom en förändring i det här året. Ni vet ju att jag har hållit på och låta det växa. Och det har ju kämpat på här. Men emellanåt så har jag använt rätt mycket clip-in extensions. För att jag gillar den looken och vill ha långt hår. Så då har jag använt det mycket det senaste året. Men idag är dagen. Jag ska sätta in extensions igen. Alltså, jag är så taggad på det här. Ska jag, kan jag ställa er här? Får ni vara här? Se min dubbelhaka. Nej, så att jag ska sätta in extensions idag. Jag är svintaggad. Jag har väntat. Jag bokade det här för typ 2 veckor sedan. Och då var jag först hos frissan på en konsultation. För att kolla vilken färg jag ska ha och sånt här. Jag har väntat de här 2 veckorna. Och nu är egentligen dagen här att jag ska bli en long haired girly. Nej men alltså jag är så taggad. Och ni kommer följa med på det här. Of course. Jag gillar ju lite ändå varmare ton i håret. Jag gillar inte det här iskalla. Och då när vi kollade på löshår färgen så kom vi fram till att vi ska ändå lägga in en lite kallare färg tillsammans med en lite kallare nyansering så det matchar löshåret liksom. De har ju liksom löshår som är i de lite mer beige varma tonerna. Men när man har dem i håret så blir de lätt extra gula och det vill vi ju inte. Så att därför så ska vi sätta in en lite kallare. För att sen när man liksom duschar håret och så här så blir det en väldigt fin färg. Så att det är våran plan. Och det tycker jag låter jättebra. Nu så ska jag fixa mig lite granna. Jag kommer behöva åka förbi stallet också innan jag åker vidare till frissan. För att kolla ifall Meffa har ett täcke på sig eller inte. Och har han ett täcke på sig så ska jag ta av det. För att det är liksom strålande sol. Det är så svårt nu liksom när vädret... Det är liksom jättefint på dagen. Det är liksom strålande sol, det har inte blåst någonting. Men på morgonen och på kvällen så går det ändå ner till 1-2 grader. Och ja, ikväll så ska det nog bli någon minus också. Så att det är liksom väldigt, gud vilken sol. Nej, så att det är väldigt knepigt liksom. Vilket, så här, ska man sätta på ett täcke eller ska man inte göra det? Jag är ju inte så jättefan av att ha för mycket täcken eller för tjocka täcken och sådär. Men han är ju halvklippt också så att det spelar ju in i ekvationen. Älskar mitt sminkbord menar jag. I love it here, it's... So cozy, so cozy. Jag är i alla fall skittaggad på det här att göra håret. Jag har verkligen känt att jag behöver en förändring. Jag vill ha en liten glow up. För att nu, alltså man är så trött på liksom... Det känns som att allting är likadant hela tiden i vardagen. Och att det har varit... Nu har det ju varit fint väder de senaste dagarna. Men ni vet ju hur det är i Sverige. Och jag vill bara... Jag vill ha något nytt. Nytt. Jag behöver något nytt. Nu är man trött på det här, så att säga. Så det ser jag jättemycket framåt. Sen ikväll så ska vi också på, vad heter det? Bowling med en kompis och hennes kille. Så det ska bli skitkul. Ja, så att det blir då jag och Carl, min kompis och hennes kille då. Och så ska vi först... äta lite tillsammans och sen så ska vi spela bowling klockan 8. Alltså jag kan ju absolut inte spela bowling.
Alltså, jag har bowlat typ en gång i mitt liv. Och det var när jag var typ, alltså på riktigt 10 år gammal. Och sen dess har jag aldrig gjort det. Så att jag har ju noll kunskap om det här. Så att jag är verkligen redo på att, alltså, skämma ut mig. Men det blir kul. Jag är inte heller, alltså jag är absolut ingen vinnarskalle i någonting. Alltså nej. Alltså nej. Sen jag har en jätterolig helg framför mig som ni också ska få hänga med på. Imorgon så åker jag upp till Stockholm och till Uppsala. Där jag dels ska åka in till Stockholm imorgon förmiddag för att jag ska gästa Mirabels YouTube-kanal. Hennes koncept är Ingen kommer undan. Också, ja, lite rädd så att säga. Men det ska bli också samtidigt jättekul. Jag har aldrig träffat henne, men hon verkar ju vara, alltså, en supergullig tjej. Och hon har verkligen liksom så här försökt lugna ner mig kring det här. Så att det blir nog bra. Men alltså ni vet ju med mig, alltså jag är ju aldrig med på såna här grejer. Alltså jag är aldrig typ på event. Jag är verkligen så här, alltså, man får inte med mig på grejer. Men det måste jag ju ändra på. Jag var ju med på Maud Lindgrens podd. Och det gick ju jättebra. Det var superkul, men jag var ju nervös liksom. Men det gick jättebra. Så att jag måste liksom utmana mig själv mer och göra såna här saker. Så det ska bli superkul. Sen också så ska jag ju vara med min bästa vän Ofelia i Uppsala. Och vi ska även imorgon kväll på, vad heter det, The 1975 konsert i Stockholm med två till kompisar till oss. Så att det ska bli så kul. Så att jag har verkligen en jätterolig helg. Det är mellofinal. Jag älskar ju mello. Ja, nej, så att det kommer ni få hänga med på i en separat vlogg. På hela den skutan. Nej, så att jag har en jätterolig helg framför mig. Skittaggad. Men nu så ska jag i alla fall sminka mig lite grann här. Och så återkommer jag till er sen. Nu har jag kommit här en bra bit i mitt smink. Men jag tänkte prata lite om vad för typ av extensions jag ska sätta i idag. Jag har ju provat olika typer av extensions i mina dagar. Jag har haft keratin extensions med såna små små slingor. Clip-ins såklart. Och sen har jag haft tape en hel del. Och det jag ska göra idag är att jag ska testa en helt ny metod som är, jag antar att den har benämningen weft, alltså att man syr in det, tror jag. För då är det att de sätter in liksom små ringar som de fäster i håret, och sen så tar de och syr in liksom håret i de ringarna. Så att det är liksom ingen tejp i håret eller någonting. Och ja, det ska jag också ge känslan av att det är inte lika tjockt liksom med, vad säger man, ett tjockt lager hår. Utan det ska vara rätt seamless. Så att jag är skittaggad på det här. Och sen så också, jag gillade inte tejp extensions. För att jag blev inte klok på det där limmet som är i tejpen. För att, alltså jag gjorde ju allting som jag ska göra. Jag använde de produkterna som man ska använda. Som är gjorda för det löshåret och så vidare. Men det blev liksom inte bra för att, vänta, jag måste hitta en borste. Limmet från löshåret separerade ut i resten av håret, vilket gjorde att det blev liksom klibbigt överallt i hårbotten. Vilket var så irriterande, för att, alltså, allting blev bara liksom klibbigt och kaos. Så att det gillade jag inte. Och då gjorde jag ju liksom allt rätt. Jag fönade håret så som man ska göra, så att allting är torrt och hej och hå. Men med den här metoden så slipper man det, vilket kommer bli så skönt. Sen är det att visst, man kan inte använda exakt alla produkter som helst. Man kan inte använda alla schampon som helst. Så jag ska rådfråga idag ifall hon har något schampo hon kan rekommendera. För att det är typ, man ska inte ha, gud, jag kommer inte ihåg om det var lite så här sulfater, det var keratin och lite såna där grejer som man inte ska ha
i sitt shampoo. Jag sitter nu i bilen, klockan är 20 över 10. Och alltså min tid är ju inte förrän klockan 12 hos frissan. Men grejen är att det tar 30 minuter att åka dit. Och den främsta anledningen är att jag ska åka förbi stallet innan och göra så mycket sysslor jag hinner. Sen ska jag även kolla ifall Meffa har täcke på sig eller inte. Och har han täcke så ska jag ta av honom det, för att det är helt klarblå himmel liksom. Så att det ska jag göra innan. Sen så efter frisen så ska jag tillbaka till stallet och longera Memphis, så att han har motionerat, i och med att jag ska iväg i helgen liksom. Och vad mer jag tänkt på? Jag har middagsfodring idag också. Så att jag vill göra så mycket sysslor nu på alltså förmiddagen innan frisörtiden. Så att jag inte blir så stressad sen. I och med att vi ska bovla ikväll och vi ska möta dem vid 19. Inte behöva tokstressa i stallet sen och ha alla sysslorna då, och jag ska motionera honom. För då tar det ju typ 2 timmar. Och det vill jag inte panika sen. Så där, nu är klockan 10 över 11 och jag är klar i stallet. Jag hann göra alla sysslorna jag ska göra, så att sen när jag kommer tillbaka för middagsfodringen så ska jag bara longera Meffe och ge mat basically till alla, inte alla hästarna, men de i mitt samarbete helt enkelt. Så att det känns skitbra. Jag kommit till bilen. Alltså titta på det här. Det är så bra. Alltså ser ni på det här? Wow, okej, det är lite dålig vinkel. Alltså jag är så nöjd. Alltså ser ni på det här? Wow. Och vi har ju då liksom behållit min botten och allting, för att jag ville liksom att mitt hår ska växa. Och sen så har vi det här i längderna. Alltså wow. Alltså det är liksom, man hittar typ inte ens fästena för att det är så diskret. Alltså jag ser inte ens vart med. Det är helt sinnessjukt. Vad imponerad jag är över det här. Alltså jag är så nöjd. Jag känner mig som en ny människa. Jag är så nöjd. Det är så fint. Wow, det här behövde jag. I needed to glow up. Jag kan inte läppa, men nu så ska jag rulla. Och så ska jag åka till stallet. Fast jag har egentligen för kall jacka, så det kanske att jag åker hem först. Nu har jag tagit mig till stallet här. Och jag ska longera Memphis lite. Det är soligt och fint, lite kyligt. Alltså jag har ju en sån himla tunn jacka. Men jag är i alla fall här ute i solen, så att det gör lite i alla fall. Så nu ska jag värma upp lite. Och sen ska jag longera honom. Hemåt här från stallet. Och så ska ju Carl få se mitt hår. Sen alltså han är en person som inte ger jättemycket reaktioner.
Men han ska få se mitt hår. Jag har inte skickat någonting till honom. Jag har skickat till alla mina vänner, men han har inte fått se någonting än. Mm, så det ska bli kul. Dock nu, alltså stylingen har ju typ gått ur. Jag har ju hållit på där och gått i blåsten i paddocken där när jag longerade, men Våning 3. Dörr öppna. Kolla mitt hår. Mm, vad snyggt. Eller hur? Mm. Jag har långt hår nu. Mm. Pretty. Jättefint. Mm. Jag är supernöjd. Jag känner på det. Nu känner du på mitt hår. Men va? Det långa är inte mitt. Jaha. Ja. Sjukt va? Mm. Fint. Mm. Tack. Okej, nu så ska jag sätta mig och redigera lite på den här bloggen. För att mitt mål är att jag ska få upp den här samma dag som jag faktiskt filmar den. Så det blir ju ett mission i sig. Alltså. Är den där jobbiga tjejen nu som bara ska dra i håret här, vet ni. Men alltså, jag är så nöjd. Det är så snyggt. Okej. Okay. Mitt mål som sagt är att få upp den här vloggen. Gud, det var jättebra att ni stod här. Få upp den här ikväll. För att jag gjorde en liten grej så här på Snap. Vet ni, att man skulle gissa vad jag skulle göra för hårfärg då. Eller göra för något med håret. Så att nu kan ju inte jag lägga upp någonting. I och med att jag vill lägga upp videon först. Gud, alltså ingen får se mitt hår. Det är så hemligt. Alltså, ja. Nej, så jag vill få ut den här videon idag i alla fall, helt enkelt. Det var det jag ville komma fram till. Så nu ska jag redigera lite. Är du redo för bobbling? Ja. Är du taggad? Jag har aldrig bobblat med dig. Har vi inte bobblat? Nej, vi har aldrig bobblat. Mm. Och då hade vi varit tillsammans i 5 år. Och aldrig bobblat. Så jag har ingen aning om du är bra på det här. Är du bra på bobbling? Okay, cool. Är du det seriöst? Jag är väl som alla vågar med barnkänsla. Mm. Ja, ni får gärna garva åt mig. Jag ska putta den med båda händerna. Nej. Nej, jag ska försöka. Jag ska försöka. Ha bara myskläder på mig. Garage. Jag kan ja, men jag försökte rulla av mig. Faktiskt. Och vi ska först äta asiatiskt på ett asiatiskt ställe. Superskitgott, jag ska äta satay, kycklingspett med ris och jordnötssås. Ska du ha sushi? Ja, gott. Jag är så taggad. Match senare. Mm. Vad tycker du om min prestation? Vi fick ju faktiskt inte med på film att jag gjorde en strike. Nej. Det gjorde du faktiskt. Det exakt. Jag hade vitten på det. Vitten. Ja. Ja. Jag är nöjd. Du var duktig. Fast jag tror jag kom sist ändå. Oh, men, ja, men du var duktig ändå. Ja. Jag är nöjd. Nu är klockan 20:09. Så jag ska bara snabbt redigera klart den här videon. Få upp den ikväll. Sen ska jag hoppa in och duscha av mig skitvarm och sminka av mig och sen hoppa i säng. För att jag ska upp piss tidigt imorgon. Jag ska gå upp typ innan 4.
Kul. Så jag vill bara säga tusen tack för att ni kollade. Ta oss upp gärna och kommentera något trevligt. Och glöm inte att gilla och prenumerera. Så får ni ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hej då!